Richard Backman, den nya målvakten som ska försöka hålla kvar Oskarshamn i SHL. Karlsson, och här är en 2-mot-1 situation. Forsberg hittar han över nu till Knut Forsberg i ramen, så nära hemmaledning. Det är Pre som slarvar och sen Zachrisson, vilken passning! Men bränner det där jätteläget Heinemann, så nära hans första mål i SHL. Abbott som håller i här för Daniel Gunnarsson, Zachrisson. Här kommer skottet i mål! Patrik Zachrisson, Leksand får utdelning i powerplay. Backman, ja, det blir en puckout. Den pucken upp i skyddsnätet, stod på högkant. Heinemann. Ja, fin passning, Rivik för Lang och för Wenström! 2-0 för Leksand som har gjort båda målen i powerplay. Heinemann som var bra i den första perioden, Ahnelöv. Och här kommer tungt avslutare, en styrning också ifrån Knut som försvårade uppgiften där för Backman i Oskarshamnsmålet. Abbott. Och en styrning, Nordsäter! Fladdrar det avslutet över. Han är på den. Är det så med skaftet? Backman i Oskarshamnskassen. Vilken räddning. Fransson. Rivik. Och i mål! Det studsar rätt här för Leksand som har gjort tre mål i matchen. Samtliga i numerärt överläge. Ritola. Det är fräckt. Det är så när för Spencer Abbott. Heinemann. Och så en Zachrisson. Pucken är inte i mål. Har den signalerats? Nu kom det en signal. Ja, nej, idag var det väl ingen... Ja, vad ska man säga? Ingen jättebra insats från vår del, tycker jag. Jag tycker de kommer ut och kör över oss i första. Jag tycker vi kommer tillbaka lite, men stort sett tycker jag vi är lite... Ja, men tvåa på nästan alla puckar idag.